Berätta, hur är det att vara debutant i Melodifestivalen? Och det är jätteroligt och jag har känt mig avslappnad under hela dagen och känt väldigt positiv energi alltihopa tills de här 20 minuterna började komma. Nu är det dags igen att stå på scen och då blir jag så här handsvettig, jag blir andfådd, jag hyperventilerar och så vidare. Och så kommer jag upp på scen och så känner jag att faktiskt benen skakar. Jag blev ju lite darrig och så är det så här fint glansigt golv och så är det så här, nu ramlar jag från scen, kände jag. Men det var faktiskt det gick väldigt bra som första rep. För det är lite så här att allt händer på samma gång. Man måste kunna känna av de jättehöga klackarna för de är 16 centimeter höga. Och så vet man vad man ska fram och så känner man ibland att ljuset kommer på att man inte ser var golvet tar slut. Vilken kamera ska man titta i? Fast det är ju därför vi repar. Vi repar för att vi ska sätta showen. Det gör vi. Du kommer så ensam på scen. Berätta om det. Jo, det är spännande. Det är ganska mycket som måste ljussättas fortfarande. Och det är någonting som vi vet att det kommer att hända. Så att jag är dundersäker på att det kommer att se strålande ut. Vilket är det svåraste momentet i din show? Oj, alltså det är ju ganska svårt att ha väldigt sakta rörelser. För det känns verkligen som att jag slutar aldrig röra mig själv på scen. Eller att jag fortsätter hela tiden. Det är rörelse i kroppen hela vägen. Och de här jättehöga tonerna, det gäller verkligen att spika fast dem, stå där och hålla ut och alltihopa. Men samtidigt, man måste ju se väldigt avslappnad ut. Det ska se lätt ut. Det är en väldigt krävande låt. Det är över 2,5, inte 2,5, men 2 oktaver och några toner. Så att den är ju jättesvår låten. Så att nu ser jag till att jag går och lägger mig och sover ordentligt och är pigg i morgonbitti och att stämbanden har vilat sig. Får du göra. Stort lycka till. Tack så hemskt mycket.